Okej, hej och varmt välkomna till den här genomgången. Idag ska vi ta tag i något som många tycker är lite torrt och kanske till och med lite skrämmande. Vi pratar om statistik, siffror och mätningar. Men vi ska förvandla allt det där till en kristallklar och superanvändbar karta. Vi ska helt enkelt avmystifiera den kvantitativa metoden. Vi bryter ner hela processen steg för steg och ger er verktygen för att inte bara förstå forskningen utan också för att kunna granska alla de där siffrorna som ständigt sköljer över oss i nyhetsflödet. Är ni redo? Då kör vi! Så låt oss dyka rakt in i det. Innan vi börjar bygga ett hus måste vi veta vilka verktyg vi faktiskt har i lådan. Eller hur? Inom forskning pratar vi i grunden om två olika vägar. Den kvantitativa och den kvalitativa. Den kvalitativa datan, den gräver djupt i människors processer och subjektiva upplevelser. Liksom varför de känner som de gör. Men den kvantitativa datan, som vi fokuserar på idag, den är extremt inriktad på mätbarhet. Vi pratar siffror, vi pratar bredd. Hur stor andel? Hur många? Kvantitativ metod letar efter de stora mönstren för att vi ska kunna generalisera resultaten över en hel befolkning. Och för att vi inte ska gå vilse idag så har vi en tydlig karta. Vi börjar med vad metoden egentligen är. Därefter betar vi av de 6 faserna från planering till analys. Och så knyter vi ihop säcken med att titta på metodens absoluta styrkor och de där klassiska fallgroparna. Så, vi går direkt på del 1. Vad är egentligen kvantitativ metod? Alltså, många tror ju att det här är bara en massa obegriplig matte. Men i grund och botten är det bara ett system för att förstå världen. Det handlar om systematik, strukturerad insamling och att utgå från tydliga hypoteser. Det är absolut ingen magi, det är en extremt logisk kedja i 6 faser. Och grejen är den att om en enda fas brister, då faller ofta hela undersökningen. Vi börjar alltid brett med ett samhällsproblem i fas 1. Vi bryter ner det till specifika variabler i fas 2. Vi samlar in information i fas 3, strukturerar upp allt i fas 4, gör själva beräkningarna i fas 5 och slutligen i fas 6 tolkar vi vad allt det här faktiskt betyder i praktiken. En resa från en enda fråga till ett färdigt svar. Vilket för oss till del 2. Steg 1 och 2. Själva planeringen. Det är här vi lägger grunden. Man kan liksom inte samla in bra data man inte vet exakt vad man letar efter. Din problemformulering är din kompass. Vilka är det vi ska undersöka? Är det elever i Malmö? Eller kanske hela kommuner? Och när vi vet vem, då måste vi definiera vad. Vilket leder oss till en liten snabb fråga för att väcka hjärnkällorna. Om du skulle definiera vad en variabel är inom kvantitativ forskning, hur skulle du formulera det då? Vi hör det här akademiska ordet hela tiden, men vad betyder det rent konkret? Fundera på det ett par sekunder. Kom du på det? Svaret är att en variabel helt enkelt är en egenskap hos precis det vi undersöker. Och det absolut avgörande är att den kan förändras. Den kan, precis som det låter, variera. Om vi till exempel studerar gymnasieelever, då är gymnasiebehörighet en variabel. Den kan vara ja eller nej. Inkomst är en variabel. Till och med temperaturen utomhus är en variabel. Det är de här grejerna vi vill mäta. Men för att mäta dem rätt måste vi ha stenkoll på 2 andra begrepp också. Och det leder oss rakt in i nästa snabbfråga. Vad är egentligen skillnaden mellan validitet och reliabilitet? Det här är så otroligt lätt att blanda ihop när man sitter och planerar. Men att förstå skillnaden är helt avgörande för om din studie överhuvudtaget kommer att bli tagen på allvar. Tänk på det så här. Validitet, det handlar om giltighet och relevans. Har vi verkligen designat studien så att vi fångar det vi vill undersöka? Ställer vi rätt frågor? Reliabilitet å andra sidan, det är en rent teknisk fråga om pålitlighet. Är precisionen bra när vi mäter? Ett klassiskt exempel, om du ställer dig på en våg och den visar exakt samma felaktiga vikt 10 gånger i rad, då har vågen fantastiskt hög reliabilitet, men helt bedrövlig validitet. Båda grejerna måste funka för att studien ska hålla. Då hoppar vi vidare till del 3. Steg 3, att samla in data. Okej. Kompassen är kalibrerad och det har blivit dags att lämna skrivbordet. Hur hämtar vi in de här siffrorna på bästa sätt? Oftast då valet mellan primärdata och sekundärdata. Primärdata, det är när du drar på dig arbetskläderna och skapar ny data helt själv. Typ skickar ut tusentals enkäter till elever. Du får exakt det du ber om, men det är dyrt och folk har tyvärr en tendens att strunta i att svara.
Sekundärdata, det är när du är lite smart och använder data som redan finns, kanske från Skolverket eller SCB. Det sparar sjukt mycket tid och pengar, men då måste du lita blint på att de har gjort ett bra jobb med sin egen reliabilitet. Och då är vi framme vid del 4. Steg 4. Bearbeta datan. När datan väl är inne är det dags för grovjobbet. Du sitter där med kanske tusentals svar. Innan man kan göra någon som helst analys måste den här rådatan städas upp. Vi strukturerar upp det i klassifikationstabeller så att det överhuvudtaget går att läsa. Men mitt i städjobbet stöter vi nästan alltid på ett ganska smärtsamt problem. 0-20%. Vad tror ni den här magiska siffran står för i forskningsvärlden? Jo, det är smärtgränsen för bortfall. Människor kommer att hoppa av. De kommer att fylla i enkäten slarvigt. Men om du kan hålla bortfallet under 20%, då anses du oftast ha tillräckligt mycket stabil data kvar för att dra slutsatser. Blir det större, ja, då ringer varningsklockor det. Det absolut viktigaste här är att förstå varför bortfall är så himla farligt. Det är inte bara det att vi får färre svar. Det riktigt farliga är om bortfallet skapar systematiska skillnader. Tänk om en specifik demografisk grupp konsekvent slänger enkäten i papperskorgen. Då är inte vår data representativ längre. Vår möjlighet att generalisera faller direkt och resultatet blir gravt missvisande. Därför är bearbetningsfasen en helt kritisk kvalitetskontroll för hela undersökningen. Vi närmar oss slutet. Sektion 5. Steg 5 och 6. Analysen och tolkningen. Om vår data nu överlevde städningen, då är det äntligen dags för det som de flesta tänker på när de hör ordet forskning. Beräkningarna och slutsatserna. Men låt oss bara utrusta oss med några snabba statistiska mått först. Dags för en allra sista snabbfråga. Vi vill ju ofta veta var mitten i vår data ligger, så vi pratar ofta om medianvärde och medelvärde. Men vad är egentligen den tekniska skillnaden? Ja, om vi vill ha medelvärdet, då plussar vi bara ihop alla värden vi har och delar det på antalet. Superenkelt. Men medianvärdet funkar annorlunda. Då ställer vi upp alla våra siffror på en lång, prydlig rad från lägst till högst och så pekar vi helt enkelt på det värde som hamnar exakt i mitten. Båda är fantastiska verktyg för att beskriva en population, men de ger ibland väldigt olika bilder av verkligheten. Så hur ser då en analys ut i praktiken? Om vi gör en så kallad univariat analys, ja, då tittar vi på en enda variabel i taget. Vi kanske mäter fattigdom i ett område. Det här är det absolut mest grundläggande steget. Vi kollar bara på hur det ser ut för den specifika egenskapen. Men vi nöjer oss ju ganska sällan där, eller hur? Vi vill ju förstå hur olika saker hänger ihop med varann. Då tar vi istället steget till en bivariat analys. Nu undersöker vi relationen mellan två variabler och letar efter en korrelation. Korrelation är liksom måttet på om och hur starkt två saker hänger ihop. Finns det till exempel ett samband mellan att bo i ett specifikt område och att bli antagen till ett yrkesprogram? Men här kommer den viktigaste regeln av dem alla. Bara för att två saker korrelerar betyder det absolut inte att den ena orsakar den andra. Ett statistiskt samband är inte automatiskt ett orsakssamband. Vilket för oss till sista delen. Sektion 6. Styrkor och fallgropar. Vi har tagit oss igenom alla faserna, så låt oss backa bandet och se på helheten. Som smarta konsumenter av nyheter och fakta måste vi kunna vara våra egna kritiska guider. På plussidan, metoden är helt otrolig när det gäller bredd. Om urvalet är rätt kan vi dra slutsatser för ett helt samhälle. Enkäter kan vara anonyma, vilket ger ärligare svar. Och det går ofta snabbt när maskineriet väl är igång. Men baksidan då? Jo, som vi såg är validiteten jättesvår att få till. Frågade vi verkligen rätt sak från början? Och hela metoden kräver liksom fanatisk noggrannhet när man behandlar datan. Annars kraschar hela studien. Vilket leder mig fram till ett direkt citat från källmaterialet som jag verkligen tycker att man ska ha med sig överallt. Tro inte blint på resultat bara för att de redovisas med siffror. Den mänskliga hjärnan, den fullkomligt älskar tryggheten i siffror. De ser så exakta och odiskutabla ut. Men som vi har pratat om idag, bakom varje liten procentsats du ser så ligger det beslut om variabler, det ligger bortfallshantering och tolkningar av korrelationer. Siffror är inte någon slags objektiv gudasanning. De är resultatet av en mänsklig och systematisk metod. Forskningen fungerar ju egentligen bara som en bro mellan de här enorma bergen av rådata och den verklighet vi navigerar i varje dag. Och den bron bygger på kritiskt tänkande.
Så nästa gång du scrollar i flödet och ser en fet rubrik som skriker "Ny studie visar att 80% tycker", stanna upp lite. Tänk på de här 6 faserna. Vilka studerade de egentligen? Hur stort var bortfallet? Och mätte de faktiskt det de påstår sig ha mätt? Med den här förståelsen i ryggen blir du inte bara en bättre student. Du blir helt enkelt en betydligt vassare och mer vaken medborgare. Stort tack för att ni hängde med mig idag.